försvinn härifrån. Håll dig bort. Långt bort. Skärpa dig. Det är min kusin, min bästa vän Mats. Snälla.
Men vad fan är det där för någonting? Det är i alla fall inga diamanter. Men kanske den kochikanske biskopen. Men mig spelar i alla fall ingen roll. Hade jag vetat att det bara var en blomvas så tror jag hade släppt den. Det var drag på de där bomberna, Kalle. Visst var det det? Den har haft många liv på sitt samvete. Ja, ett mer eller mindre spelar väl inte så stor roll. Åh, det stora gud, de välsignar mina kokoskakor. Har du fattat att jag satt fast och inte hade något syre kvar? Det räcker väl? Något måste vara värd i alla fall. Vet du vad jag tror? Jag tror inte den är värd ett piss. Som sagt, ännu en vacker dag när västkusten lever upp till sitt namn, Västkusten. Det är strålande. Alltså, nej, det finns inga tvivel. Jag håller tummarna. Vem var det? Härkinen. Rauni Härkinen. Det är iskall när du nämner det namnet. Så nära. Så tätt intill. Jag kan nästan känna den igen. Fattar bara inte varför du ska behöva umgås med sådana typer som han. En sån typ som Härkinen. Vem fan tror du att du är? Säg, sitta där. Liv, liv, lyx. Älskling, det var inte så jag menar. Tror du att en museintendent har råd med det vi tillåts? Härkinen är min förlängda arm som jag skär av när det hela är över. Bara ett par dagar till. Ett par dagar till och den är min. Alla lån kan betalas tillbaka. Och världen blir min. Som har väntat så länge. Så oändligt länge. Jag vet, älskade. Yeah.
Jag kunde överhuvudtaget inte tänka mig hur det skulle vara att inte ha någon pappa. Jag har en pappa. Här inne. Han står i en öken. Han svettas och hatten är alldeles skrynklig på honom. Han är insmord med olja. Motorhuven på hans jeep står öppen. Och runt omkring han står en massa gapskratten och kolsvarta ungar. Ser alltid min pappa i en brun rock. Med en stor påse potatis. Han finns alltid där. Dygnet runt. Var försiktig nu, Max. Den är för tung, Max. Tjat. Ett riktigt daltande. Man skulle kunna hyra ut honom. Skulle kunna vara pappa för 10. Och se till om du vill låna honom någon gång. Skulle inte kosta mycket alls. Ja, helt gratis är jag inte. Ett par kronor i timmen är väl inte för mycket. Det behövs inte. Förresten sa jag en kusin som jämt ställer upp. Det är så mycket man inte förstår. Ta en sån som jag. Utan att skryta törs jag nog säga att jag inte är helt ointelligent. Ändå är så otroligt mycket att fatta ett dyft. Det där känner jag igen. Som till exempel... Vad fan är det som droppar? Är det Max? Hej pa! Ja, så det du hör. Är det verkligen dejligt här? När vi fångar fisk. Ja. Vad säger du? Är tomaten stöd? Ja, redningsvest. Okay, du far, jeg bliver nødt til at løbe. Kys mor. Starter jo elpumpen. Jeg vil ingen elpump. Det gick inte så bra, Kalle. Jag är glad att du slapp undan. Onda krafter, du vet. Det tar kotet. Nej, vad storstädning. Jag har inte en skvätt brännen eller konjak. Vi kommer ner med något. Massor av vatten, så det skiner överallt. Vad rart det väl? Jag
kan en vanlig blomvas svina ner så här? Det är något som inte stämmer med den här figuren. Vi måste bli av med den. Förresten, den är inte våran heller. Vars fan är den då? Pastor Brandins. Så du är på väg ner till straffången? Hej Hasse, gamle kompis. Här har du ditt korsikanska fruktfat. Tack för igår. See you later, krokodil. Nej, du fan i mig! Det var jag som fiskade upp burken. Och det var jag som höll på att få kalsingarna söndersprängda och bitarna spridda över hela Lofoten. Om han vill ha den, ska jag lägga pengar på bordet. Och vi pratar inte om småsummor. Men vi vet ju för fan inte om den är värd något. Nej, men det ska vi ta reda på. Tänk om vi säljer den för en tusen gånger den är värd flera miljoner. Den där store mannen då? Han på tåget. Han slog ju Brandin. Och igår bad han att jag skulle sticka. Han vill också ha tag på den här. Det är livsfarligt. Max. Den där satans biskoppen. Precis vad som saknades. Mm. Det är samma som mitt personnummer. 0203 1979. Så skulle man haft med sig öknen. Men då var det andra tider. Du var också med i Sedan, va? Ja, jag var med. Jag var med, förstår du. En märklig tid. Det var där under Allahs stjärnhimmel som vi för första gången fick höra talas om det nubiska vattenhjulet. Berättas ju många historier kring en lägereld. Det var bara det att legenden om den korsikanske biskopen var sann. Historien brändes in i oss. Men självfallet var vi inte de enda som jagade myten. Han mannen, ni som slogs, vill han också ha tag i den? Jag tänker på att folk inte längre bland oss. Vill jag ogärna. Mycket ogärna. Se den korsikanske biskopen i orätta händer. Många. Många onda människor. Skulle betala miljoner. För att äga den. Det finns människor som skulle kunna slå ihjäl för den korsikanske biskopen. Dessvärre kan inte göras upp i klingande mynt. I vad då då? I vatten. I liv. Till frälsning. För de törstande. Se på mig, Kalle Magnusson. Vet du eventuellt något om var den korsikanske biskopen befinner sig? Vet du det, Kalle? Nej, men vi ska hålla ögon och öron öppna.
som äger biskopen. Bär ett stort och tungt ansvar. Jag känner djupast här inne att tiden är kommen. Du, Kalle, son till min bästa vän. Och du, Max. Min pappas son. Det är riktigt. Ni ska nu få dela en upplevelse med Brandin. Det finns saker som vi västerlänningar inte förstår. Det kallar vi för vidskepelse och mystik. Men afrikanerna har ett annat ord för det. Voodoo. Ett livsfarligt vapen i orätta händer. Jag känner att ni är människor som jag kan lita på. Är ni det? Följ mig. Märk livskraften. Vi anropar dig. Vi anropar dig. Du mästare över galaxerna. Precis, Max. Vi tänker i samma banor. Den masten ska slita sig från sitt hovverk. Slita sig loss. Sveva fritt i rummet. Det kräver tillit. En ofattbar tillit. Allt måste vara öppet mellan oss. Inget får döljas. Var ni med i dessa sekunder? Röken kattar! Kanske inte litar på Hasse Brandin i alla fall. Ni är förlåtna. Jag förlåter er. Men ikväll. Ikväll går vi djupare. Thank you.
Som alltid har trott att vatten var gratis. Jag tänkte miljoner, kanske miljarder kronor. Men den tillhör ju faktiskt inte bara oss. Och det var ju vi som hittade den. Tror du verkligen på hans voodoo-trams? Krumkatsar! Krumkatsar! Kokoskatsar! Hej! Hallrakenkats! Synd att du har glömt. Nej, men vad då för något? Din pappas födelsedag. Så folk i Magnusson har födelsedag. Miraklet på lilla Kona, det vill vi gärna se. Vi brukar lägga blommor på hans grav. Det är en tradition vi har. Vi var faktiskt redan på väg. Kom nu. Men vad? Kom då för fan! Men, vad ska vi? Men... Kom! Hallå, stopp ett tag. Men skynda dig. Jag vill faktiskt på att käka min frukost. Men kolla då! Mat. Det är ju helnöjligt. Varför måste vi springa för? Skynda dig nu, jag berättar senare. Och det vill ni att jag ska tro på. Att den skulle vara i den där otäta dunken. Men vi har inte sagt att du måste tro på oss. Vet ni vad jag tycker? Jag tycker att ni ska börja uppföra lite mognare. Det ska nog bli som du har drömt om, pappa. Känner du honom? Ja, tyvärr.
Skulle lämnat ifrån oss den jävla biskopen. Kan man inte bara ringa honom? Skröt inte med att du var någorlunda normalbegåvad, Max Olsen. 02-03-1979. Mitt personnummer, samma som hans mobiltelefon. Smart, Max. Som sagt, det är viktigt att Brandin kommer först. Att han kommer först. Förstår du?
Det är så att jag har gömt en sak. Ja? Brandin? Du har biskopen. Jo, det är sant. Jag har den korsikanska biskopen. Ja, det var inte mig. Mannen som jag oss. Det är klart jag kommer, Kalle. Bakom Lysebergs nyhetsfält. Parkeringsplatsen 8:00. Var försiktig. Tack. Allt är klart. Liseberg 8:00. 3 timmar. Det ser som lite kul. Fan. Kom igen då. Det är Liseberg. Det är skitkul. Lopen och allt möjligt. Nej, jag går ingenstans för att veta var den här är värd. Ja, men tänk på att det var hans underbyxor som är på att flyga till Stockholm. Lofoten. Okej då. Fan, det ligger en antikhandel här nere. Ett dödsbo, säger du? Minns inte att jag har sett en sån här förut. Finns inte i katalogen, men glaset är ju gammalt, så jag... Ja, 500 kronor kan jag ge. 500? Mm. Den är väl minst 10 gånger så mycket. Nej. Ja, men längre än till 900 kan jag inte sträcka mig. Då förstår inte ner på konst. Så. Inte så bråttom, unge man. Har ni fullmakt på det här? Det kan ju vara stulen. Ge honom glaset. Spännande dum. Vi kan ju inte polisen. Det är sånt de är till för. Vars, jag pratar inte om polisen. Bara Brandin. Vad gör vi här? Vi ger dig till Liseberg. Ja. Den korsikanska biskopen är i Göteborg. Dumme! Herregud, vet du vad det här är? Vet du vad det här är? Men jag tror det. Säg det. Vatten. Nej, det är fel! Det är mer än vatten. Det är mer än guld, diamant, rubiner, safir. Det här. Det är vår rinnande rikedom. Det är liv. Det är underbart.
Skitförbannad, men jag ska hemma 9. Ja, men Brandin skjutsar oss. Här. Jag vet precis hur vi ska gå. Kom! Kom! Nöby! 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 Det var det jävla dåliga. Brandin kan smitta oss hemma 9. Åh, vad kolla på den där, han dansar ju bara. Max the Awesome, Fruit and Greens, ställer upp mot världshistoriens största skurken sagokuren. Varsågoda! Fruit and Greens, svarte Fruit and Greens.